I det här avsnittet så ska vi experimentera lite mer med Python och vi ska koppla ihop lite elektronik och få den att funka med Python-koden. Mm. Jag har ju inte jobbat med de här olika prylarna vi har framför oss här, men en tanke vi hade i det här klippet, det är att koppla ihop en tryckknapp eller en strömbrytare med en LED-lampa och få det att funka. Men vad är det vi har framför oss här, Nils? Ja, vi behöver såklart en microbit. Och för att få tillgång till alla pins som vi ska använda idag behöver vi också det här tillbehöret som heter Edge Connector Breakout Board. Och vad det är att man kan koppla in microbiten så här. Och då kan man koppla ihop elektronik på den här sidan. Och egentligen spelar det ingen roll hur man sätter in microbiten, om det är på det här viset eller på det här viset. Det fungerar lika bra. Och det är egentligen så är det väl att alla de här små svarta strecken här, ja, de är varsin pin. Precis. Och när man kopplar in microbiten i edge-connectorn med breakout board så öppnas det upp så att man lättare, ja, får tillgång till alla dem. Precis. Mm. Och vi har en USB-sladd. Sen så har vi en, här har vi en liten strömbrytare som vi kommer att använda oss av. En LED-lampa. En tryckknapp och lite kopplingskablar. Och de här kablarna, det är kablar som har såna hornkontakter i ändan. Mm. Som funkar bra till breakoutboarden. Ja, precis. Så det blir lätt att koppla ihop och byta igen. Så vi behöver koppla ihop, var ska vi börja? Ska vi börja i koden eller ska vi börja i elektroniken? Eller vad blir en bra start här? Det spelar egentligen ingen roll, men vi kommer att börja med elektronik i det här fallet. Så vad ska jag börja med här? Då sätter vi in microbiten där. Vi kanske ska börja med ledden då. Mm. Och då tar vi en kopplingskabel och då använder vi en färgad röd kopplingskabel till plussidan. Ja, och det är den pin som är lite längre, den är plus. Så. Och den kopplar jag då in på en pin. Ja. Så vi kommer att ta till exempel pin 1 där. Är det den där? Där sitter så. Ja. Och sen så tar vi en starkare sladd och kopplar in på minussidan. Och den ska jag då koppla in mot jord. Och här står den beskriven som 0 volt. Sådär. Mm. Och då tar vi... Nästa är väl tryckknappen där. Då tar jag vit sladd mot vit kopplingskabel här. Och den kopplar jag då mot en pin, va? Ja, också en pin. Vi kan ta pin 0 till exempel. Mm. Sådär. Och andra sladden. Den ska gå den går in till 3 volt. 3 volt. Och det gör att när vi trycker på den här knappen så kopplar vi ihop de här kablarna och sänder 3 volt till den här pin som vi kommer att mäta av. Och då kommer vi i andra änden då sätta på ström på den pin där vi har LED-lampan, som är pin 1 i det här fallet. Och då börjar den lysa. Eller blinka, eller vad vi nu vill att den ska göra. Mm. Men ja, då är det väl dags att koda, va? Ja. Så då öppnar vi microbit.org och klickar på Let's Code. Och här är det ju som vanligt så att den här sidan ändrar på sig lite granna och den editorn vi letar efter just nu för vi ska jobba med det är ju Python editorn. Och är det något vi ska tänka på här, Nils? Ja, då är det bra att öppna dokumentation också i en separat flik så att vi kan kolla upp grejer i dokumentation och gå tillbaka till editor. Så. Och sen öppnar editorn. Så öppnar vi editor. Då så. Då kommer vi in i editorn. Mm. Och här är det ju lite kod vi behöver, va? Ja, vi kan väl behålla den här while true loop. Det och sen det som är ovanför om att man ska importera, ja, och sådär. Men de här tre raderna som är nedanför, de behöver vi inte. Mm. Så, nu behöver vi ju använda pinsen. Ja, precis. Om man nu inte vet hur man använder pinserna i Python, då är det ett bra ställa att gå till dokumentationen och kolla upp där. Så då gör vi det. Vi klickar på dokumentationsfliken. Mm.
Och här har vi ju först tutorials, alltså olika typer av genomgångar. Och nedanför här så finns det länkar till referensmaterial. Ja, precis. Det här är också en webbsida som kan ändra på sig, så kanske det ser lite annorlunda ut. Men i det här fallet så ser vi tutorials, instruktioner, och nedanför dem så finns allt information på alla möjligheter som finns för varje del av MicroBit. Och här letar vi efter input-output. Precis, jag har hittat dem där. Och då här någonstans i den här dokumentationen så ska vi hitta koden för både hur man läser av en pin och hur man skriver till en pin. Ja, precis. Så vi ska läsa av pinnen där vi har tryckknappen på. Vad gör den? Och sen så ska vi sätta på eller stänga av den pin som vi har LED-lampan på. Så här hittar jag på en gång det som är att läsa. Det känns väldigt mycket som att den här koden som är här, ifpin0, den borde jag kunna kopiera och lägga in i här. Våra loop, ja. Och pin 0, stämmer det? Det stämmer med den här knappen. Ja, vad bra. Ja, men vad bra. Och då så ska jag läsa. Så nu har vi en rad som där vi frågar om den här tryckknappen är tryckt. Då ska någonting hända. Ja, då vill jag ju att ledden ska lysa. Ja, precis. Så då vill vi sätta på den här andra pinnen, pin 1, för att sätta på ledlampan. Så då behöver vi leta upp den. Hur sätter vi på en knapp? Och då bläddrar jag ner här lite grann i referensmaterialet och ser om jag kan hitta någonting. Så här börjar det att alla funktioner som finns ska de visa upp. Och det här ser vi till exempel den som vi just använt. Ja, just det. Read digital, att vi läser av en pin. Och här är write value. Precis. Write för att skriva betyder att man sätter på eller stänger av en pin. Och då är det ju den vi ska ha. Ja, och det står ju här också att man kan skriva ett värde som är en 1 eller en 0. För att bestämma om det ska vara på eller av. Och då vill vi ju att den ska vara, om man trycker, då ska den vara på. Okay. Så då är det 1. Det ska vara här istället, va? Så. Ja. Och nu kanske vi vill stänga av den här också. När ska den vara stängd av? Ja, det ska den ju vara när man inte trycker. Så det borde vara else då. Mm. Så om jag skriver else. Där. Och den ska vara lite till vänster. En tab mindre där. Den ska vara här, va? Precis. Och kolon på slutet av else. Kolon. Ja. Där. Ja. Och på nästa rad, vad är det som ska hända? Ja, då vill vi ju att den, om den läser, när den läser, då ska den ju skriva 0 annars. Så det räcker kanske med den här då. Precis, om vi läser att vi inte trycker på knappen, då ska vi skriva en 0 till pin 1. För då, ger den ingen ström. Vi har ju glömt att skriva till vilken pin vi ska skriva det här signalet till. Då behöver jag lägga in den rollen först. Nej, det är bara att skriva innanför den här write digital. Ska vi skriva pin 1. Pin 1. Punkt. Så, precis, ja. Och samma där. Pin 1. Punkt. Ja. Så. Då så. För då, till pin 0, då läser den. Och till pin 1 så skriver den. Mm. Ska vi testa pröva? Där, ja. Då laddar jag ner den här koden. Och vi kopplar ihop microbiten här. Då hittar jag den här. Så jag drar över den. Ska vi se när den dyker upp där. Nu laddar den över. Och då ser vi att den blinkar där. Mm. Sådär. Mm. Då håller jag i lampan för att trycka på den där. Då ser vi hur det här går. Yeah. Ja, den lyser. Och då borde det vara så att det här funkar också med den andra om jag bara byter ut till... Så nu tar vi bort den här tryckknappen och istället så tar vi en strömbrytare. Och den hur skiljer sig strömbrytaren? Så en tryckknapp, den är bara kopplad ihop så länge man trycker och håller ner knappen. Medan en strömbrytare, den står kvar i en position. Så nu är den i den här positionen som jag då byter här. Ja. Då står den kvar som på hela tiden. Ja, precis. Så den blir av eller på och den stannar där medan knappen inte gör det. Ja,
Så på det här sättet så kan man använda Python-programmering i microbiten för att helt enkelt använda LED-lampor, tryckknappar och strömbrytare.